Det var en gång ett stort och elegant ridhus, och i det ridhuset i ena änden i en liten spilta så bodde en liten häst tillsammans med sin mamma, ett mycket elegant stor. Och i andra änden av ridhuset i en gammal skruttig spilta bodde ett lika gammalt och skruttigt stor. Ja, det var så skruttigt att det halva benet hade gått där framme på höger sida, och ena ögat var lite trassligt, och om det ibland andades ut, vilket var tvungen att göra efter att han andat in, så luktade han sjukt. Ja, det var ett riktigt skruttigt gammalt sto. Och det här stort när de var yngre hade haft med sina bara horor, hade knådat ihop av gammal lera och bajs som hade hittat i ridhuset, en röd sadel som hade gett till sitt barnbarn. Och barnbarnet hade på sig den röda sadeln alltid, och blev därför kallad för Röda Fölet. Såklart. Nu hade Röda Fölets barn blivit så gammal att Röda Fölets mamma sa till henne: gå bort till morgon med lite morötter och broccoli så ska hon snart känna sig bra. Varpå Röda Fölet skrittade ut i ridhuset, orädd för allting. Då trädde det in en mycket parat businesswoman som jobbade med hinkar och färg från flyget. Och när den här färgtanten träffade Röda Fölet så sa hon: hallå där, vart är du på väg? Jag ska till mormor med morötter och broccoli för att känna sig lite krasslig. Varpå färgtanten svarade: vet du vad gamla sjuka hästmormödrar gillar mest? Att bli kittlad med stora mjuka penslar. Precis sådana som jag har ute i min färgskåpbil. Så Röda Fölet skrittade ut i skåpbilen och började botanisera bland alla de olika penslarna. Stora och små och svenska långa takpenslar. Kommer jag ihåg det? Jag tar den stora penslen. Knappen, så är det ändå. Och det spelades det! Färg! Puff!
in kom en cyklande hamster som slirade i pölen och grönt och grävlet. Och undrar vad allt det här kladdet var mormor befann sig. Det var en enda stor oreda, så hamstern bestämde sig för att jobba upp en stor håv och halv med boll i sin mage. Stora hår i halvbollen landade på marken och hamstern tog det i sin mopp i mun och använde det som en mopp för att skura hela spiltan ren. Och det blev helt rent. Fick en syn på färgtanten som stod där med sin färgläggningsmanik. Så en sista ansträngning med allt vad den lilla hamsterkroppen kunde klara av jobbade upp den sista hårbollen. Och hårbollen for genom luften. Rätt in i den lilla kontakten med färgläggningsmaniken. Färgläggningsmaniken gick i kortslutning. Sköt blixtra och bråka och for iväg. Färgtanten från flygeln försvann och var försvunnen för all framtid. Det visar sig att flygers färg inte bara är den bästa tak- och väggfärgen utan också en fantastisk föryngrings... Krug... Grejsmojs, kul. Så det visar sig att mormor... Hon föryngrades till världens läckraste stol. Och röda fölet gick helt och hållet till barndoms- och föryngrade med. Så levde de ungdomligt och lyckligt i alla sina dagar. Snipp, snapp,